Hej igen allihopa, välkomna tillbaka till min kanal idag. Och idag så tänkte jag bara säga, vad är det som händer med mina titlar på kanalen? Jo, det tänker jag avslöja. Om att jag har bestämt att jag har kört på sådana här titlar som är lite enklare. Som inte många klickar på, bara för att jag har vant mig vid det nu. Ja, jag har gjort det snart i typ i ett år. Men vissa gånger har mina titlar varit extra bra. Men nu har jag bestämt att jag kommer att köra på sådana titlar jag har kört nu på senaste. För att tycker... Jag liksom bryr mig inte liksom längre. Nej. Och det behöver man inte bry sig om. Nej. Ja, jag inte ska säga. Jag tänkte bara säga att jag har ändrat mina titlar nu. Att de ser inte likadana ut som de gjorde förr. Nej, jag vet. Ja. Men det kommer fortsätta vara så. Yes. Ja, det var det jag ville berätta i den här videon. Gilla, kommentera om ni ser mer när jag bara sitter och snackar så här. Så hörs vi i nästa video. Vi hörs i nästa. Gilla, kommentera på några, jag ser på ringklockan, dela så missar ni alldeles video. Tack för det, ha det bra, hej då!